allesammans. Idag är det torsdag och vi ska åka till Arizona. Jag kom precis från jobbet, packade ner allting och vi ska ta med oss de små gossarna. Och vi ska köra iväg nu. Det kommer ta cirka 5 timmar, men vi har ju varandra så att säga. Vi är så jäkla hungriga så att nu ska vi åka till, eller vi är redan, på Jack in the Box. Oj. Baby, it's very hard when I can't film you. Jack in the Box, my friends. What are you gonna have? I don't know what I'm gonna have. What did we have last time that I liked? The tacos, right? Yeah. So which one is it? The crispy tacos or something. I want to have 2 crispy tacos with curly fries and a Coke. Här ska det tjocknas. Det gillar vi. Benji, are you excited to go to Arizona? Mimo, are you excited to go to Arizona? You're gonna see breezy and sky also, huh? Oj, oj, oj. Can I get 6 tacos? 6 tacos. Anything else? 2 medium curly fries. A medium Coke and then a medium. Yeah, medium Coke and a medium Sprite. And a medium Sprite? Yeah, let's get it. Anything else? That's it. Would you want to try some of the Sprite? Yeah. Thank you. Har vi fått maten, curly fries, och lite tacos. Alltså deras tacos är så jävla goda, man ser inte så mycket, men de är goda i alla fall. Massa sauce. Ska vara nej, nu åkte en tacos ut. Alltså, här har vi. Okej. Så här ser tacosen ut. Så himla goa. Aha. Tacos på Jack in the Box. Det är så jävla gott när man är hungrig alltså. We're just hungry. Alltså för fan. Jag väntar på det här. Hela dagen på jobbet. Jag har fan inte ätit någonting. Idag. Gräset är som hö och gå i. Riktigt jävla långt gör det. Hej Mimi! Hundarna älskar det. Jag tror att de älskar mer att ha en gräsmatta att springa på istället för att bara vara i lägenheten. Hej Angels! Hej! Are you hot? Kom precis hem för att jag var på Walmart och shoppade. Lite. Köpte bland annat den här lilla binken till lilla Mimo. Nu ska jag visa vad jag köpte. Här har vi då lite smått och gott vad jag köpte. Jag köpte en nagelbuffe för att jag måste fixa mina naglar lite. Och så köpte jag rakhyvlar. Ett måste när man ska ha shorts, eller det är inget måste, men jag föredrar att raka benen. Lite makeup removal pads. Och så köpte jag en deo som jag ska testa. Jag har aldrig testat det här märket, så jag får se.
köpte jag det här, mitt favorit, Mac Aveno, lite lotion, och så köpte jag även duschtvålet för jag älskar det. Alltså det luktar asgott, det är, vad heter det, lavender. Och så ska jag testa det här nya schampot som jag hittade. Jag vet inte, jag har aldrig testat det, men det ska bli intressant. Får se om det är bra eller inte. Och så köpte jag för att jag ska snart ha mens. Så att, och sen köpte jag det här till hundarna. Och så köpte jag, för att Paris han glömde sin locktång hemma, så jag var tvungen att köpa en simpel locktång, men det blev 3 igen. Så att det var inte så simpelt. God morgon! Idag är det lördag och jag hann inte filma när vi kom till Arizona. Vad heter det? När vi kom till Paris och mamma, för det var så himla mycket man skulle umgås och jag var tvungen att jobba lite och så. Men vi har haft ett bra första dygn och igår kväll så hämtade Sanna upp mig. En kompis som jag lärde känna när jag var au pair. Hon bor här i Arizona. Så att vi ska ha lite tjejtid. Mimma. Vi ska ha lite tjejtid här, ligga vid poolen. Och sen ikväll så ska vi käka middag. Vi ska ha en liten double date med våra killar. Så det ska bli trevligt. Och det är så jäkla varmt. Alltså klockan är 9:30 på morgonen och det är redan 40 grader. Det ska bli 46 idag, så att ja, det känns lite sådär. Men vi ska snart lägga oss vid poolen och bara relaxa. Och sen så ska vi förmodligen gå till Ross senare, vilket är en affär som vi är besatta i, där de har typ nedsänkta sportkläder, alltså allt möjligt. Köksvaror, you name it. Men i alla fall, så ni kommer få hänga med lite idag och se vad vi gör. Så att, ja, nu ska vi nu äta frukost och förbereda för poolen. Nu ska vi gå till poolen. Och gud, så spelar de den värsta musiken. Rock and rolly. Lägg oss här lite. Här känner jag där på den sidan. Ja. Nu ska vi lägga oss och bada. Så det är så jävla varmt idag. Klippa av Sannas jävligt långa hår. Inte klippa. Och hur känner av. Du? Vi ska klippa av skiten. Nej. Ja. Nej. Så nu ska vi se hur det går. Nu ska jag läka frisör och jag varnar alla att gör inte detta hemma om ni inte har utbildning. Och inte utan champagne. Filter på Instagram. Det visste inte jag. Skål. Skål för filter på Instagram. Nu ser det inte ut som jag alltid vet. Ikväll så ska vi till, vad heter stället? AC88. Vi ska käka lite. Ha det lite mysigt. Hej Mimma. Ja. Ja, Mimma måste komma. Mimma. Det blir ingenting av det.
Ingenting. Är det en poddgrej på svenska eller engelska? Svenska. Oh, helvete. Jag vet att vi inte säger det. Men jag tror det gick bra. Ser du någonting? Nej. Men du har bakan. Försör det, jag får nöjd. Du smittar dit. Vilken som vem det är nu. Ser man på det där. Jag skulle använda tripoden istället. Den använder vi andra grejer i. Hej mamma. Kolla, nu kommer snart Paris. Men vi väntar på att Paris ska komma så han kan, vad heter det? Hämta upp oss. Ja. Fortsätter vi hålla på Pernilla eller Valgren? Nej, fan. Arizona och det tog ett ganska bra tag att åka hem på grund av att det är Labor Day weekend, så att det var jättemycket trafik. Men resan hem gick bra och vi hade jättetrevligt i Arizona. Tyvärr så blev det inte att jag filmade allting på grund av att jag glömde. Och för att det är lite pinsamt och ta upp kameran ibland och bara prata. Sen sitter folk runt omkring. Jag vet inte, jag känner mig fortfarande lite obekväm med det. Men jag tror att det kommer lätt upp sen när man har gjort några vloggar. Men ja, jag hoppas att ni fick se lite i alla fall. Och jag kommer komma ut med fler vloggar. Så att jag hoppas att ni gillar det.